välkomna idag. En ny video här på min kanal Tillspelar07. Och ja, jag tänkte göra lite video idag med min kompis Kirio. Jag har fått en kanal äntligen. Titta in den. Länk i beskrivningen. Kirio mellanrum 07. Nej, länk i beskrivningen. What? Länk i beskrivningen är det. Jag kan kika på. Ja, när jag fixar det. Länk i beskrivningen, okej? Okay? Länk i beskrivningen. Ja, men skitsaksamma. Idag så tänkte jag bara göra vlogg 10. Idag. Vlogg 10, fy fan. Jag kan visa vilket väder det är idag. Det är fucking varmt ute. Ja, väldigt varmt ute. Jag spelar inte med huvudet. Men jag tänker att jag kommer klippa tills Evel har sin lilla vlogg också, tror jag. Eller? Ja, vi kommer nog ha en vlogg idag och jag kommer göra video med Minecraft. Ja, så jag klipper. Nej! Tillbaka och... Ja, som ni kan tänka er så har vi gjort Ems video. Jag håller den här dumma videon. När ni ser den här så är videon redan ute. Kan du köra länk i beskrivningen? Like. Nej, jag glömde att säga i videon. Likea. Men skit i det, de förstår ju att vi ska like. De ska likea. Ett hus. Vi ger ett hus på Minecraft. Men jag tänkte att just det, ser du ett nya intro i början? Det är rätt så nice tycker jag. Ja, det är faktiskt. Mm. Jag har aldrig sett det. Jag vet, jag är så otacksam mot dig. Men jag kommer klippa nu, tror jag. Nej, för jag hinner inte göra någon mer video idag. Så jag kommer säga nu, tack för att ni tittat, ses i nästa video, prenumerera och ses nästa avsnitt. Hej då!